Tillbaka i Gävle i Gavlerinkens innandömen. Nu ska det alldeles strax avgöras. HV eller Brynäs. Då står 4-4 efter full tid. Och Micke Sundlöv, du vill vara på isen. Ja, jag hade mer än gärna stått där nu faktiskt. Det skulle inte ha varit helt fel att vara där nu när Kettel avgör efter 3-28. Du är säker på det? Jag är bombsäker. Okej, vad är det som talar för Brynäs nu då? Jag tycker när HV vände till 4-3 där så är det trots allt 5 minuter kvar. De börjar lägga ut pucken och liksom vänta bara på slutsignalen. Medan vi mobiliserar en fruktansvärd kraft och den tror jag vi har med oss ut nu när sadden börjar. Från början var det här en match? Ja, i 2 perioder tycker jag nästan att man kan säga att det är våran match. Sen i 3:e då får vi ett mål direkt där, men ja, de har väl, jag tycker de har lite mer i 3:e perioden än vad vi har. Vi ska ta och titta på målen som har fallit i den 3:e perioden. Och vi börjar då med 3:e målet, Per Gustafsson. Varsågod Micke och kommentera bilderna. Ja, kommer ihåg det, jag kommer nog inte ihåg det. Vi får väl se här. Ja, just det, Keskinen, det är inte mycket att göra åt för Karlsson. Det är en forward som absolut måste ha en, säger inte vilken där, men som måste ha Gustafsson. Men det är bra gjort av Keskinen, det är som vanligt. Och så 3-4-målet. Där har ju Karlsson otur. Det är pucken studsar över klubban och det är inte så mycket att säga om. Marco Palo som gör det. Och sen så förmodar jag att du blev ganska så glad efter lite mer än 18,5 minut. Först ska vi kolla på Micke Wahlbergs stolpskott. Kommer du ihåg detta? Ja, det kommer jag ihåg. Det är en myra som går fram som tar klockrent i stolpen. Den är inte hård den där pucken. Klockrent. Jublar du? Nej, jag hinner inte se pucken fast den tar i stolpen så jag jublar inte. Men däremot... Här kommer jag jubla, det kan jag lova. Det ska bli kul att se. Jag såg faktiskt inte hur den här pucken gick i. Det är starkt jobbat bakom mål. Grymt bra. PJ och Pölle jobbar fruktansvärt starkt. Den tar på Paolo och går i. Marco Paolo, 3-målsskytt hittills. Ja, tack Marco Paolo ska vi säga kanske. vad heter det? Om du tittar på killarna i ditt lag i båset, hur ser de ut i ögonen? Jag tycker att det ser ut... Det är en fruktansvärd vinnarinställning i det här laget. Vi har en fruktansvärd moral. Vi har liksom vänt här nu och igen. Så jag är bombsäker på att vi vinner. Sista har jag glömt att fråga. Har du ont? Det är inte så farligt nu för jag är fortfarande... Du är hög? Nej, inte. Jag är inte hög. Hög av glädje kanske. Nej, jag har sprutor i benet så det har inte släppt den bedövningen. Så jag har inte ont än. Okej. Vi går upp till Robban och Bosse uppe i hytten ett tag och tackar Micke Sundlöf. Tack. Mikael Sundlöf, Brynäs målvakten i närbild, så där ser han ut utan mask. Och så här ser Bosse Berglund ut utan mask. Utan hjälm. Ja, utan guldhjälmen. Micke Sundlöf, mycket viktig för Brynäs, lysande under hela slutspelet. Men hans vikarie, Lasse Karlsson, har pallat trycket. Jag tycker det är starkt av Lasse att komma igen efter den här grodan, ja, som ger 0-1. Har väl inte blivit satt på såna här riktigt svåra prov, men har ju gjort ett par fina räddningar. Första grodan var ju så där, man undrar vad händer nu, kommer han att bråka igenom? Men sen tycker jag faktiskt Brynäs, hela laget har ju hjälpt Micke, Lasse, och man ser ju publiken här också. De hejar ju inte på Brynäs, de hejar ju på Lasse Karlsson. Så att han har burits fram och gjort ett par fina räddningar. Men nu är det ju inte den rollen han har som kommer att avgöra, utan det är någonting som kommer att hända, någon individuellt bra grej eller någon misstag som avgör den här matchen. Sundlöf trodde på Kettola efter 3 minuter. Vi får se. Nu ska vi ha ett meddelande från nyhetsredaktionen. Ja, ishockeyn drar alltså ut på tiden och nyheterna får vänta, men vi kommer så snart matchen har avgjorts, och då avslöjar vi HSB-pampen som gick förbi hela bostadskön och fick en lyxvåning. Så vi ses igen när matchen är avgjord eller i nästa paus, alltså kring klockan 10:30. Så håll ut, följ ishockeyn, så ses vi sen. Hockeykväll med Fyran presenteras av Sparbanken Sverige, V75, Aftonbladet och Gevalia. Kan lova att pulsen är hög här inne i Gavlerinken, eller vad säger du, Bengt? Ja, det kan man lugnt säga. Det har nog inte varit under hela säsongen så hög som han just nu. Vilket läge? 390? Ja, om det finns så hög så är det säkert så.
Är ni fortfarande coola i huvudet eller kändes det tungt det här? Det var ju en dum fråga, kändes det tungt självklart. Men Sundlöf sitter här och säger att Brynäs, de är stentuffa upp i skallen. Är ni det? Ja, det verkligen visade vi i tredje perioden och det tyckte vi var starkare i den. Helt klart. Men ni backar hem lite, är det omedvetet? Ja, det blir det ju nog när man leder 4-3 så blir det omedvetet. Då så har 2 minuter kvar, va? Så då backar man hem. Har ni känt lukten av SM-guldet? Ja, det var nära. Men som otur så gick ju Kaskinens klubba av i teckningen där som gjorde att det blev en sån situation. Har ni snackat om min omklädningsrummet? Nej, det är inte mycket att prata om nu. Nu är det bara rent tillfälligt. Så man har spelat 15 perioder så 4-4. Så är det tillfälligt som avgör det. Här i lugn och ro, det här SM-slutspelet, hur har du upplevt det? Ja, helt otroligt. Men du saknar pricken över hit? Det gör jag, helt klart. Och det ska komma nu? Ja, det gör det. Okej. Tack så mycket. Sitt kvar ett ögonblick så ska jag bara säga att vi går ut till rinken igen. Det är dags för avgörandet. 4-4 efter ordinarie tid. Nu ska det avgöras. HV eller Brynäs? De rödklädda Brynäs-spelarna på väg in på isen. Publiken har återtagit sina platser. Efter att ha stärkt sig med en kopp kaffe. Eller vad man nu stärker sig med i Gästrikland. Publiken utnyttjar sitt privilegium att bua ut motståndarna för att psyka lite grann. Det är inte lätt att förutse vad som kommer inträffa här i sadden. Det är absolut jämnt mellan de här lagen. De har lite grann olika kvaliteter i olika spelsituationer. Men mentalt har de ju härdats genom slutspelet. Kom ihåg Brynäs vändning. 3 raka saddensegrar över Luleå till exempel. Här ser vi då Johan Davidsson bryta in mot Brynäs målvakten Karlsson. Och Marco Palo vispa in. Det som såg ut att bli segermålet. Men efter 18.37, Stefan Pöller jobbar kolossalt bra in i sargen. Får pucken till Per-Johan Johansson som via just Marco Palo vallar in kvitteringen till 4-4. Och där är vi nu. Nu ska vi se om det är något av lagen som vågar attackera, som vågar anfalla och ta kommando till matchen. Det blir ju ibland rätt så avvaktande spel i de här förlängningarna. Där är vi igång. Stefan Falk för HV skyfflar ner pucken. Stefan Kettola får fortsätta att spela i första kedjan tillsammans med Jonas Jonsson och Andreas Takén. Peter Hammarström. Jonas Jonsson. Kettola tillbaka till Jonsson. In i anfallszonen, hakas av Falk. Kettola tar pucken. Jonas Jonsson. Bra jobbat av Peter Hammarström. Hammarström stöter fram pucken och tårar på Förundskog som åker in och byter istället. Och om det nu finns någon här i hallen som har betalat 1500 kronor för sin biljett på Svarta Börsen, så tror jag att ännu någon är ganska nöjd med den underhållning som bjudits. Ja, det har ju inte varit något skönspel, men visst är det dramatik. Och jag tror precis som du, Robban, att risken här nu i sudden är att båda lagarna kommer att spela mycket, mycket försiktigt. Se till att man håller pucken framför sig, lägger ut den i zon och lägger in den i anfallszon. Rusar inte iväg och backarna håller sig säkert på plats. Det är inga backar som kommer att följa med några anfall här. Keskinen tekar. Den här gången håller klubban. Det hörde assisterande Halvardsson i HV berätta hur det gick till när Keskinen förlorade sin klubba. Och det var det som gav Per-Johan Johansson den här möjligheten att kvittera. Keskinen alltså utan klubba. I det spelmomentet. Han lägger Keskinen ner pucken för Palo. Marco Palo.
tvåmålsskytt, eller ska vi säga tremålsskytt, eftersom han var inblandad i Brynäs kvittering också. Palo visar vilja, Peter Larsson i sargen. Till Huss. Huss, lagkaptenen i Brynäs. Som fyller 31 år idag. En av 11 Brynäs-spelare på isen som var med och vann SM-guld 93. Då vann han på sin födelsedag den gången. Det finns en 12:e gubbe också i laget. Det är Sundlöv som ni såg i pausen, men han spelar ju inte på grund av sin lårskada. Tommy Melkersson, Mikael Wahlberg. Thomas Ljungberg skickar ner på Karlsson, styr ut i hörnet till Ekelund. Lindbom. Ja, båda lagarna spelar försiktigt. Det är precis som du säger. Ingen av lagarna som tar för sig. Ingen spelare som gör någonting extra. Klart, det är ju längre det lider det här, så lär spelarna bli tröttare och tröttare. Och så kommer det här misstaget med den här chansen. Men just nu är det mycket försiktigt från båda lagen. Backparet Gustafsson och Abrahamsson. Och Bengt Halvarsson, assisterande båset som gick och manade på sina spelare. Jonas Jonsson, Kettola, Dakell. Klockare till Mikael Lindman. Mikael Lindman som började matchen så bra kommer här, skjuter utanför. Kettola ner i hörnet, Falk tar den för HV. Och så här i rekyl tillbaka ner i HV-zonen. Kenholt till Stillman. Stillman tar bort Kettola med pucken kvar i anfallszonen. Kettola pucken där. Spelar back som är Kärban. Kärban emot Akel som försöker styra. Ganska lurig liten styrning som tog på Kenholt skridsko. Pucken ut över sargen. Har det gått av sudden death. En exposé av de tappra spelarna i HV71 som har tagit sig till final mot alla odds. Och där de flesta prickat in en formtopp i precis rätt ögonblick. Ska det räcka ända fram till klubbens första SM-guld? Tvingas åka ur zonen. Molin, Huss, Peter Larsson. Christer Olsson, Melkersson inne nu. Larsson bryter upp spelet. Peter Larsson får pucken gratis. Och han filtar skott. Skjuter han där. Så slänger sig Abrahamsson och täcker. Anders Huss. I runden bort till Melkersson som lägger tillbaks den ner igen. Anders Huss. Till Per Gustafsson för HV71. Gustafsson.
Som vi ser, mycket försiktigt spel. Lisa Berglund sa att det gäller att pucken framför sig hela tiden. Det ser vi tydligt exempel på här. En tvåzoners passning. 4-11 och det händer inte särskilt mycket. Nej, båda lagarna är försiktiga. Brynäs lägger in pucken i anfallszon, men det jagar inte, vill förstås inte gå bort sig. Och HV tar det rätt lugnt, och när inte HV-backarna spelar upp pucken så lägger man pucken sarg ut. Så att det händer inte mycket. Mikael Sundlöv. Han såg nervös ut. Ja, verkligen. Dörrvakt idag. Det är betydligt värre att stå bredvid och titta på än att vara med i spelet och agera. Det är Johan Johansson. Förlänger pucken. Pelle får den, men han får inte in den framför mot Wahlberg. Sedan Bosse Ahl halvmissat. Pelle nedtacklad. Anpassning. 4.45. Svårt att tro att Roger Öberg ska visa ut någon spelare i det här läget. Han har ju höjt nivån successivt och släppt det mesta. Sista perioden gör ju inte på någon utvisning, och de utvisningar i andra perioden var ju dessutom förödande. När Kärban åkte ut, då kom ju HV in i matchen, så att det har nog Roger Öberg lite i bakhuvudet. Men hittills har ju spelarna klarat av det här, den höga nivån. Väldigt disciplinerad. Ja, dessutom har ju då spelarna spelat försiktigt här nu i stöten. Spelarna också förstås inte vill ta på sig någon onödig utvisning. Dackell drar en full Hammarström. Oj då! Tidigare i matchen hade det blivit 2 minuter på det där. Stillman. Här finns det läge. Klubbspetsen på klockare. Här var det 2 HV-spelare på gång. Stillman i närkamp med Dackell. Kemholt. Det har gått 6 minuter snart. Nu börjar den här försiktigheten släppa lite. Peter Hammarström in i anfallszonen, skjuter. Fått ett text av klockare. Stefan Falk. Stark som en björn med en ansvattning in till Kenholt. Keskinen inne. Nu får Brynäsarna se upp. Keskinen ner i sarghörnet. Fall till Keskinen. Keskinen faller. Ingen utvisning. Nej, det var rätt. Keskinen fick att filma till sin utvisning. Stefan Kettola. Försöker dra passa. Brynäs mitt in i ett byte. Lite kort på folk här. Skott av Keskinen. Lasse Karlsson blockerar. Det var ett ganska dåligt byte av Brynäs som bara hade 4 spelare inne under HV-anfallet. Det är klart att det kan ju bli en del tankelapsusar också, men det är ju inte bara det att benen är trötta, va? Det är, med tröttheten kommer också... Det sitter i huvudet också, och risken är ju att man är så rädd att göra misstag, så kommer den här grodan. Det är faktiskt en spelare som törs göra grejer, och det är Keskinen. Han törs göra dragningar och törs hitta på lite annorlunda pass. Esa Keskinen med de magiska handlederna från mångfaldiga finska mästarna TPS. Keskinen säkerligen hade varit NHL-stjärna om han hade varit lite större. Det är bra för HV, det är kul för oss som får se honom här i elitserien, en världsklassspelare. Här är Ove Molin! Han lurar Gustafsson och Molin skjuter utanför! Och det blir utvisning, blir det straff också? Nej, det blir inte straff. Hans Abrahamsson får 2 minuter. Och Molin tror inte sina ögon. Vad säger du, Bosse, var det straff? Nej, svårt att säga. Jag tycker Molin... ramlar ganska lätt. Visserligen är det ett slag, men det heter ju så att har man en riktigt klar målchans och det är en förseelse, då ska det ju vara straff. Titta här, döm själv.
Molin bra, han drar på blå linje, byter åkriktning. Så kommer Hans Abrahamsson. Nej. Ja. Nej, jag tycker att när han väl får klubban i armvecket så är han nästan förbi målburen. Ja. Förlorar nästan dragningen och är förbi, så att jag tror att det där är rätt. Det är inte den här solklara målchansen när hakningen kommer. Men det är bra Molin när han skär igenom. Ja, det är på gränsen. Det är precis där han ska skjuta. Ja. Ja. Ja, det blir i alla fall en utvisning på Hans Abrahamsson. Brynäs har gjort 9 mål på 67 powerplay-försök i slutspelet. Så det blir ett 10:e nu i den 68:e möjlighet. Kärban. Christer Olsson. Jonas Jonsson, högt över. Gissa om det kommer att snacka straffslag om HV skulle vinna den här matchen. Men sådana där domslut brukar ju jämna ut sig. Senast hade ju Brynäs tur och fick ett offside-mål mot HV här i Gavlering. Ja, det är härligt spelat av Peter Larsson. Pucken går över hos klubba. HV-spelarna står ifrån sig. De har en minut och 15 sekunder kvar i numerärt underläge. Fredrik Stillman. Hårt attackerad. Peter Larsson jobbar. Fall. Kenholm. Ljungberg orkar inte åka efter den där. Han skulle byta istället. 7,5 minut. Modin inne nu. Det var ett tag sedan vi såg honom. Fredrik Modin. Inne med Dakell och Jonas Jonsson. Försöker Sandin i powerplay sätta ihop de spelare som känner varandra. Så är Jonsson och Dakell. Men HV-spelarna stressar. Bara 15 sekunder kvar av utvisningen. Och det här klarar HV bra. HV fulltaligt. Här är Johan Johansson. Spelar fel. Istället kommer HV nu då. Offside. Om det kan vara någon tröst för Brynäs fans så är det ju inte särskilt ofta som det blir mål på straffslag. Det är inte så lätt som det ser ut. Ibland kan det ju till och med vara bättre att välja en 2-minutare i ett sånt här läge än straffslag. Det förekommer faktiskt. Den möjligheten har man ju alltid att istället för straffslaget ta 2 minuter. Och det gäller ju att välja en spelare med nerver under kontroll. Att lägga en straff för sudden, det krävs lite extra för det. Så också att Brynäs inte lyckas mobilisera en riktigt bra powerplay. Törs inte spela så det är riktigt konstruktivt. Var lite försiktig i sitt powerplay. Per Gustafsson lägger ner pucken och jobbar på. Här är Palo. Palo till Davidsson som verkar ha mycket kraft som helst. Wahlberg tog en farlig väg, men han klarar av det där. Bosal lägger ut pucken. Hinner Lövström först. Här blir hopslag med Palo och pucken ut på läktaren. Nio minuter, 14 sekunder i sudden death. Och så där glad blir man om man får en matchpuck från SM-finalen. I Jönköping har man förresten aktionerat ut en av puckarna från HVs senaste seger. Den såldes för 5000 kronor. Så den där killen kan skaffa sig lycklig. En finalpuck.
Undrar vad Tommy tänker. Jag stod och tänkte på den där pucken. Nej. Han tänkte nog på tvättstugan som han har bokat in imorgon. Var det klockan 10 eller var det klockan 3? Inte dra ut på tiden där. Peter Larsson. Örnskog. Pedri Sherban. Mot puss, en puck som går till icing. 9.46. 4-4. 9.46 i förlängningen i Gavlerinken. I den femte avgörande SM-finalen. Kettola in igen med Dakell och Jonas Jonsson. Jonsson har pucken där, hittar Dakell. Dakell har skottläge, skjuter på klubban på Per Gustafsson. Gustafsson och Svedberg i backpar här för HV. Sunnebergman vill använda formstarka Gustafsson så mycket det någonsin går. Klockan är snart 10:30. Det blir en nattföreställning det här. Och varje byte tenderar att ta längre och längre tid. Per Johan Johansson. Hålls fast. Ger igen lite på Stillman. Usch! Där Johan Johansson tacklar omkull Ekelund. Som Hitzon från Melkersson. Sus i publikhavet. 7,500 i Gavlerinken. I den sista matchen i det här slutspelet som har varit klassiskt ovisst. Ljudet på massor av överraskningar. Vi väntar nu på upplösningen. Peter Larsson. Ove Molin. Här kommer Huss också, men här kommer Hammarström för HV71. Peter Hammarström. In i sargen. Genom Per Lövströms försvar. Men han får tillbaka på en skott. Per Gustafsson. I plockhandsken på Lasse Karlsson. Ska han bli hjälte? Inga problem med ett skott från blå linje och han har fri sikt. Här ser vi Per Johan Johansson och Peter Ekelund. Ja, så här är ju 2 minuter i ett vanligt elitserietempo. Men nu tänker inte Roger Öber avgöra det här med någon utvisning. Det ska vara rena överfallen här. Att någon som, när Ove Molin kommer fri, att man blir hakad. Då dömer han ut. Sherban. Molin just. Kjellholt. Det lägger ner pucken. Orkar inte kliva fram och checka utan väntar in Brynäs. Båda lagen är trötta, det syns. Det är
försiktigt spel. Inget lag som vågar ta ut sig och forechecka. Brynäs spelar nästan likadant också. Man lägger in pucken i HV-zon, men man jagar inte utan väntar och ser till att det är trångt i mittzon. Spelar med båda lagarna lite som man har sett lagen spela i elitserien under vanliga grundserien. Det här försiktiga 1-3-spelet där man inte kliver fram utan avvaktar och väntar i mittzon. Nu är Sakeskinen inne igen tillsammans med Marco Palo och Johan Davidsson. Jonas Jonsson, en härlig puck för Kettola. Icing. Det var på vippen det där, att den pucken hamnade på bladet hos Kettola. Han är rapp, Kettola. Han ser de här lägena och sticker ganska ofta genom mellan backarna. Han får så nära att göra mål här också i andra perioden. Han stack från egen blå linje och kom helt fri. Fick ner Bosse Ahl, men kunde inte peta in pucken mellan benen. Sundlöf tror ju på Kettola. Han har ju sagt att det är han som ska avgöra. Men det var efter 3:17 det. Nu har det gått 12:03. Jag såg vilken förlängning det var också. För det första. Nej, det sa han inte. Han kanske menar andra förlängningsperioden. Dakell spelar fel. Tvåzonspassning. Patrik Norman, linjeman från Karlstad, tror jag det är. Hemmapubliken buar förstås, men Lidman är inte över blå linjen när han slår den här passningen, så att det är helt rätt dumt. Här får vi se. Lidman kommer och passar på blå linje. Är inte över med pucken när han... Pucken släpps från klubban. Det är rätt upp av Röna Norman. Usch. Tänk om den hade hoppat in. Och avgjort SM-finalen. Mattias Svedberg. Svedberg är pucken igen. Niklas Rahm. Svedberg missar. Jonas Jonsson, han har ingen fart. Och så missförstår Jonas Jonsson och Dakell varann. Det var 2-1 för ett litet kort ögonblick. Jag vänder igen. Dakell hoppar över pucken, åker mot mål. Han kommer loss, nästan. Hammarström jagar i fatt på honom. Dakell har kvar pucken. Dakell söker någon att spela till, attackerad av 3 HV-spelare. Det blir minst 2 för mycket. Det var mitt uppe i en tekning var det, för Dakell kom loss och Jonas Jonsson i första läget har lite otur, för det ligger en trasig klubba precis i mitten på banan och där snurrar han in sig. Annars hade han nog kunnat gjort mycket mer av den här chansen. Brynäs-sekretariatet med en rutinerad herre till höger i bild. Joje Friis, han har suttit i många sekretariat, sett många hockeymatcher, trots att han är dansk. Danskarna är bättre på cykel än på ishockey. Det här är Johan Johansson. Jag vet inte vad han åt till frukost, men han... Han är som en furie över hela planen. Det var han som körde på Ekelund förut så att hjälmen flög av. Och det var han som gjorde 4-4 målet. Han gjorde också 3-1 för Brynäs. Ja, en spelare som egentligen inte då är ordinarie, tillhör de här spelarna som brukar få kliva av när Tombe Sandin går ner på 3 kedjor. Vad sa han, Töppel? Han hälsade till någon. Ja, jag kunde inte läsa på läpparna. Jag tyckte han sa heja Bayern, men jag är inte helt säker. Det är Johan Johansson. Stillman.
Per Lövström. Stefan Pöller har med sig Johansson till vänster. Pöller skjuter, får pucken i retur, lägger in den på mål. Studsar lite otydligt för Brynäs som har en lång väg hem nu med sina tre forward. Det blir en skottchans för Falk istället. Falk får en riktigt drag på skottet. Pucken hamnar under hälen. Spelet är avblåst. Det ligger en HV-spelare bakom Brynäs mål. Johan Lindbom for in i sargen, tror jag. Ja, han är lite röd runt näsan, fick man att klubba. Är det också en förkyld? Eller är det skägg kanske? Här ser vi, han krockar bakom målet och får en hamstrång klubba. Att det är därför han ser så där röd ut. Det var inte bara skäcken. Det är sånt liv här inne som spelarna hörde inte att spelet var avlåst. Per Gustafsson fortsatte att lira ganska länge. Nu diskuterar man var tekningen ska vara. Avblåsningen kom ganska tidigt. Det var bara det att HV-spelarna inte hörde det. Vid HV:s defensiva blås släpp pucken efter 14:33 av förlängningen. Roger Röberg i närbild. Publiken fortsätter att höja på Lasse Karlsson. Han är inte på Brynäs. Och lyfta fram till målvakten, det vet man ju. Han håller nollan här, då vinner vi. Karlsson är utan överdrift Brynäs viktigaste spelare ikväll. Kärban. Peter Larsson. Buss jagar. Ove Molin. Och tre Brynäs-spelare ihop och det är jättefarligt. Det är Palo, han har Keskinen med sig. Det är Palo. Och han försöker virka in pucken i närmsta stolpen. Där hade HV ett jätteläge. 3-1. Och det här var andra gången på kort tid, Bosse, som alla tre Brynäs-forwards gick bort sig i anfallszon och inte orkade vända med hem. Och det är precis det gäller nu, att inte bli för offensiv och göra misstag på offensiva blå. Det här är ju faktiskt, det här 3-1-läget är ju faktiskt HV:s bästa chans här i förlängningen. Kommer de 3-1 och Palo avvaktar. Skulle väl ha skjutit här, för han hade han två kompisar som har kunnat gått på retur. Lasse Karlsson följer bra med. De andra brynäsarna tar upp sina killar och Lasse Karlsson får koncentrera sig på Palo och följer bra med på den här dragningen. Fagersta AIK, moderklubb för 25-årige Lasse Karlsson. Jonas Jonsson mot Kettola. Lindman spelar fel. Nästan en tripping där. Skott i mål! Lindbom avgör! Johan Lindbom efter 15:48. Och Sune Bergman. Och Bengt Halvarsson. Och hela HV. Och 15:48. Svenska mästare. Johan Lindbom. 5-4. HV71 tar sitt första SM-guld. Men innan dess så tar vi en liten sammanfattning av förlängningsperioden och matchen. Dessutom korande av matchens lirare. Se här, vi tar Per Gustafsson. Hey, yo.
Gustafsson här nere då. Jag hade Per Gustafsson här. Ska vi se om vi kan få tag på någon här nere i Villevallen. Ja, vi kör här inne då. Vi ska se här. Stefan! Jag tycker vi var värda det här. Men du, hur många minuter spelar du den här matchen? Ja, det vet jag inte. Det finns inget tröttigt i sådana här läge. Den individuell prestation av Lindbom faktiskt, som är hårt attackerad och går ner på knä och reser sig upp och får på det här knallhåla skottet. Så ser han ner på knäna, kliver upp igen. Vilken vilja och vilket klipp. Härligt att få göra dessan på sånt här sätt. Han blir trippad först med skridskorna av Lindman. Tar sig upp och får iväg det här skottet. Ja, den här situationen kommer att vevas många gånger. Vilken träff han får i skottet dessutom. Men jag tycker på något sätt personifierar hela HV just den här viljan att även om man är däckad och nere på knä så reser man sig, kliver upp och avgör. Så har HV spelat genom hela SM-serien och en av de stora är ju Lindbom som på ett härligt sätt får avgöra det här. Grattis HV 71! Efter att ha stärkt sig med en kopp kaffe. Eller vad man nu stärker sig med i Gästrikland. Hemmapubliken utnyttjar sitt privilegium att bua ut motståndarna. För att syka lite grann. Inte lätt att förutse vad som kommer inträffa här i sadden. Det är absolut jämnt mellan de här lagen. De har lite grann olika kvaliteter i olika spelsituationer. Men mentalt har de ju härdats genom slutspelet. Kom ihåg Brynäs vändning. Tre raka saddensegrar över Luleå till exempel. Här ser vi då Johan Davidsson bryta in. Mot Brynäs-målvakten Karlsson och Marco Palo vispa in det som såg ut att bli segermålet. Men efter 18.37, Stefan Pölle jobbar kolossalt bra in i sargen. Får pucken till Per Johan Johansson som via just Marco Palo vallar in kvitteringen till 4-4. Och där är vi nu. Ska vi se om det är något av lagen som vågar attackera, som vågar anfalla och ta kommandot i matchen. Det blir ju ibland rätt så avvaktande spel i de här förlängningarna. Där är vi igång. Stefan Falk för HV skyfflar ner pucken. Stefan Kettola får fortsätta att spela i första kedjan tillsammans med Jonas Jonsson och Andreas Takén. Peter Hammarström. Jonas Jonsson. Kettola tillbaka till Jonsson. In i anfallszonen, hakas av Falk. Kettola tar pucken. Jonas Jonsson. Bra jobbat av Peter Hammarström. Hammarström stöter fram pucken och tårtar på Förundskog som åker in och byter istället. Och om det nu finns någon här i hallen som har betalat 1500 kronor för sin biljett på Svarta Börsen så tror jag att den någon är ganska nöjd med den underhållning som bjudits. Det har ju inte varit något skönspel, men visst är det dramatik.
Och jag tror precis som du, Robban, att risken här nu i Sudden är att båda lagarna kommer att spela mycket, mycket försiktigt. Se till att man håller... Kettola ner i hörnet. Falk tar den för HV. Och så stötts här i rekyl tillbaka ner i HV-zonen. Kenholt till Stillman. Man tar bort Kettola, men pucken är kvar i anfallszonen. Kettola, pucken där. Spelar back som är Kärban. Kärban ner mot Akel som försöker styra. Ganska lurig liten styrning som tog på Kenholt skridsko. Pucken ut på Desire. Har det gått av Sudden Death. En exposé av de tappra spelarna i HV71 som har tagit sig till final mot alla odds. Och där de flesta prickat in en formtopp i precis rätt ögonblick. Ska det räcka ända fram till klubbens första SM-guld? Tvingas åka ur zonen. Molin, Husk, Peter Larsson. Christer Olsson, Mälkersson inne nu. Larsson bryter upp spelet. Peter Larsson får pucken gratis. Och han filtar skott. Skjuter han där. Så slänger sig Abrahamsson och täcker. Anders Husk. I runden bort till Mälkersson som lägger tillbaks den ner igen. Anders Husk. Till Per Gustafsson för HV71. Gustafsson. Som ni ser, mycket försiktigt spel. Bosse Berglund sa att det gäller att pucken framför sig hela tiden. Det ser vi tydligt exempel på här. En tvåzonerspassning. 4-11 och det händer inte särskilt mycket. Nej, båda lagarna är försiktiga. Brynäs lägger in pucken i anfallszon, men det jagar inte, vill förstås inte gå bort sig. Och HV tar det rätt lugnt, och när inte HV-backarna spelar upp pucken så lägger man pucken sarg ut. Så att det händer inte mycket. Tillbaka i Gävle i Gavlerinkens innandömen. Nu ska det alldeles strax avgöras, HV eller Brynäs. Då står 4-4 efter full tid. Och Micke Sundlöv, du vill vara på isen. Ja, jag hade mer än gärna stått där nu faktiskt. Det skulle inte ha varit helt fel att vara där nu när Kettola avgör efter 3-28. Du är säker på det? Jag är bombsäker. Okej, vad är det som talar för Brynäs nu då? Jag tycker när HV vänder till 4-3 där, så det är trots allt 5 minuter kvar. De börjar lägga ut pucken och liksom vänta bara på slutsignalen. Medan vi mobiliserar en fruktansvärd kraft, och den tror jag vi har med oss ut nu när Sudden börjar. Från början var det här EM-match? Ja, i 2 perioder tycker jag nästan att man kan säga att det är våran match. Sen i 3:e då får jag ett mål direkt där, men ja, de har väl, jag tycker de har lite mer i 3:e perioden än vad vi har. Vi ska ta och titta på målen som har fallit i den 3:e perioden. Och vi börjar då med 3-0-målet. Per Gustafsson, varsågod Micke och kommentera bilderna. Ja, kommer ihåg det, jag kommer nog inte ihåg det. Vi får väl se här. Ja, just det, Keskinen, det är inte mycket att göra åt för Karlsson. Det är en forward som absolut måste ha en, säger inte vilken det är, men som måste ha Gustafsson. Men det är bra gjort av Keskinen, det är som vanligt. Och så 3-4-målet. Där har ju Karlsson otur. Det är pucken studsar över klubban och det är inte så mycket att säga om. Marco Palo som gör det. Och sen så förmodar jag att du blev ganska så glad efter lite mer än 18,5 minut. Först ska vi kolla på Micke Wahlbergs stolpskott. Kommer du ihåg detta? Ja, det kommer jag ihåg. Det är en myra som går fram som tar klockrent i stolpen. Den är inte hård den där pucken.
klockren. Jublar du? Nej, jag hinner inte se pucken förrän den tar i stolpen, så jag jublar inte. Men däremot... Här kommer jag jubla, det kan jag lova. Det skulle bli kul att se. Jag såg faktiskt inte hur den här pucken gick i. Det är starkt jobbat bakom mål. Grymt bra. PJ och Pölle jobbar fruktansvärt starkt. Den tar på Paolo och går i. Marco Paolo, tre målskytt hittills. Ja, tack Marco Paolo, ska vi säga kanske. Vad heter det? Om du tittar på killarna i ditt lag i båset, hur ser de ut i ögonen? Jag tycker att det ser ut en fruktansvärd vinnarinställning i det här laget. Vi har en fruktansvärd moral. Vi har liksom vänt här nu och igen. Så jag är bombsäker på att vi vinner. Sista har jag glömt att fråga. Har du ont? Det är inte så farligt nu, för jag är fortfarande... Du är hög? Nej, inte... jag är inte hög. Hög av glädje, kanske. Nej, jag har... sprutar i benet, så det har inte släppt den bedövningen, så jag har inte ont än. Okej. Vi går upp till Robban och Bosse uppe i hytten ett tag och tackar Micke Sundlöf. Tack. Mikael Sundlöf, Brynäs målvakt, i närbild, så där ser han ut utan mask. Och så här ser Bosse Berglund ut utan mask. Utan hjälm. Ja, utan guldhjälmen. Micke Sundlöf. Pucken framför sig, lägger ut den i zon och lägger in den i anfallszon. Rusar inte iväg och backarna håller sig säkert på plats. Det är inga backar som kommer att följa med några anfall här ute. Keskinen tekar, den här gången håller klubban. Vi hörde assisterande Halvardsson i HV berätta hur det gick till när Keskinen förlorade sin klubba. Och det var det som gav Per Johan Johansson den här möjligheten att kvittera. Keskinen alltså utan klubba i det spelmomentet. Han lägger Keskinen ner pucken för Paolo. Marco Paolo. Tvåmålsskytt, eller ska vi säga tremålsskytt, eftersom han var inblandad i Brynäs kvittering också. Paolo visar vilja. Peter Larsson i sargen. Till Huss. Huss, lagkaptenen i Brynäs. Som fyller 31 år idag. En av 11 Brynäs-spelare på isen som var med och vann SM-guld 93. Då vann han på sin födelsedag den gången. Det finns en 12:e gubbe också i laget. Det är Sundlöf som ni såg i pausen, men han spelar ju inte på grund av sin lårskada. Tommy Melkersson, Mikael Wahlberg. Thomas Ljungberg skickar ner på Karlsson, styr ut i hörnet till Ekelund. Lindbom. Ja, båda lagarna spelar försiktigt. Det är precis som du säger. Ingen av lagarna som tar för sig. Ingen spelare som gör någonting extra. Klart, det är ju längre det lider det här, så lär spelarna bli tröttare och tröttare. Och till slut kommer det här misstaget eller den här chansen. Men just nu är det mycket försiktigt från båda lagen. Backparet Gustafsson och Abrahamsson. Så Bengt Halvardsson, assisterande i båset, som gick och manade på sina spelare. Jonas Jonsson, Kettola, Dakell. Klockare till Mikael Lindman. Mikael Lindman som började matchen så bra, kommer här, skjuter utanför. Löv, mycket viktig för Brynäs, lysande under hela slutspelet. Men hans vikarie, Lasse Karlsson, har pallat trycket. Jag tycker det är starkt av Lasse att komma igen efter den här grodan som ger 0-1. Har väl inte blivit satt på såna här riktigt svåra prov, men har ju gjort ett par fina räddningar. Första grodan var ju så där, man undrar vad händer nu, kommer han att braka igenom? Men sen tycker jag faktiskt Brynäs, hela laget har ju hjälpt Micke
Lasse, och man ser ju publiken här också. De hejar ju inte på Brynäs, de hejar ju på Lasse Karlsson. Så att han har burits fram och gjort ett par fina räddningar. Men nu är det ju inte den rollen han har som kommer att avgöra, utan det är någonting som kommer att hända. Någon individuellt bra grej eller någon misstag som avgör den här matchen. Sundlöv trodde på Kettola efter 3 minuter. Vi får se. Nu ska vi ha ett meddelande från nyhetsredaktionen. Ja, ishockeyn drar alltså ut på tiden och nyheterna får vänta. Men vi kommer så snart matchen har avgjorts, och då avslöjar vi HSB-pampen som gick förbi hela bostadskön och fick en lyxvåning. Så vi ses igen när matchen är avgjord, eller i nästa paus, alltså kring klockan 22:30. Så håll ut, följ ishockeyn, så ses vi sen. Hockeykväll med Fyran presenteras av Sparbanken Sverige, V75, Aftonbladet och Gevalia. Kan lova att pulsen är hög här inne i Gavlerinken, eller vad säger du, Bengt? Ja, det kan man lugnt säga. Det har nog inte varit under hela säsongen så hög som han just nu. Vilket läge? 390? Ja, om det finns så hög så är det säkert så. Är ni fortfarande coola i huvudet, eller kändes det tungt det här? Det var ju en dum fråga, kändes det tungt självklart. Men Sundlöv sitter här och säger att Brynäs, de är stentuffa upp i skallen. Är ni det? Ja, det är verkligen, visade vi i tredje perioden och tyckte vi var starkare i den. Helt klart. Men ni backar hem lite, är det omedvetet? Ja, det blir det ju nog när man leder 4-3, så blir det omedvetet. Då och så 2 minuter kvar, va? Så då backar man hem. Hade ni känt lukten av SM-guldet? Ja, det var nära. Men som otur så gick ju Kaskinens klubba av i tekningen, där som gjorde att det blev en sån situation. Vad har ni snackat om min omklädningsrummet? Nej, det är inte mycket att prata om nu. Nu är det bara rent tillfälligt som man har spelat 15 perioder, så 4-4. Så är det tillfälligt som avgör det här. Här i lugn och ro, det här SM-slutspelet, hur har du upplevt det? Ja, helt otroligt. Men du saknar pricken över hit? Det gör jag ju, helt klart. Och den ska komma nu? Ja, det gör det. Okej. Tack så mycket. Sitt kvar ett ögonblick, så ska jag bara säga att vi går ut till rinken igen. Det är dags för avgörandet. 4-4 efter ordinarie tid. Nu ska det avgöras. HV eller Brynäs? De rödklädda Brynäs-spelarna på väg in på isen. Publiken har återtagit sina platser.